Jag ska markera i komplexa talplanet de punkter där imaginärdelen av Z är lika med minus 2. Så jag tittar på imaginära axeln här till jag kommer ner till minus 2i. Och Alla punkter då som har imaginärdel som är minus 2i det är, ju de punk eller det är de värden som ligger på den här linjen. Då. Det kan ju vara så att realdelen är minus 5. Och i marginärdelen är minus 2 i eller realdelen kan vara plus 4, Det vet vi ingenting om. Men alla möjligheter det är de möjligheterna som ligger på den här horisontella linjen.